Ja, då var vi här igen då. Dags för episod nummer... Oh, vilken är det här? Episod 5 va? Vill man väl nästan säga det. Det är kvartsfinalen mot Polen vi ska spela. Och innan vi spelar så kan vi inte bara liksom... Vi kan inte bara snacka om hur det har gått här. Utan vi måste... Det går ju inte att bortse. Alltså vi kan ju inte bara liksom stå och spela FIFA och sen bortse från det som har hänt i verkligheten nu. Vi går alltså och slår Mexiko med 3-0. Med 3-0. Tyskland kommer sist i gruppen efter att Sydkorea slår med 2-0. Alltså det som har hänt här idag, några timmar efter att man har liksom svalkat ner den här vinsten, det är liksom det är att man inte riktigt kan svalka ner. Man kan inte riktigt förstå det som har hänt, innebörden av det här liksom, att Tyskland har åkt ut, att Sverige kommit etta liksom. Tyskland 4, Sverige 1. Det var väl ingen i världen som förutspådde det på förhand så här. Men det är ju sport, det är ju fotboll och det är VM. Alltså det här är ju så underbart. Alltså det är sån mäktig känsla att vi kommer etta i gruppen. Vi har alla förutsättningar. Vi möter Schweiz nu. Tuff motstånd, absolut. Men allt är möjligt. Och Sverige har visat det med den där helt otroliga laginsatsen man fick se idag mot Mexiko. Jag är på riktigt några timmar efter, vet, som alla andra svenskar ut förmodligen, som hela världen ut på liksom, vad var det där som hände? Ni som såg den matchen, vilken insats vi har. Alltså jag kan inte låta bli att tänka på Andreas Granqvist alltså. Ni ska få se snart varför jag inte kan låta bli att tänka på det, men det här måste ju bara ses liksom. Vad som har hänt med eller vi kan väl egentligen prata om det egentligen. Ni kommer väl alla ihåg den här arga supporten efter EM när Granqvist halkar. Vilken typ av syndabock han blev kanske. Men jag vet inte hur man ska beskriva, men du vet, han halkar där och det var ju så tufft och så jobbigt, för EM gick ju inte riktigt som... Alltså vi hade en tuff grupp med Italien, Belgien bland annat, och sen hade vi... Oh, vilka mer hade vi? Och nu kommer jag inte ihåg spelare. Och så halkar han, och så nu har han ju blivit en helt... ikon, påve, president, statsminister, kung, allting i Sverige. Alla älskar granen. Alltså det kommer ju stå en staty utanför Helsingborg sen. Alltså det känns som man är helt övertygad av. Alltså vilken utveckling det svenska landslaget fått. Granqvist, alltså den där straffen han slår idag. Det är inte en målvakt i världen som tar den straffen. Och sen är det så här, vi får Schweiz. Vi leker lite med tanken att vi kanske går vidare då. Jag drinkar inte, vi bara leker med tanken då. Och det, att ha lite så här tankar att leka med, det får man alltid göra i såna här tillfällen. Och då kanske vi möter då, vi ser att Japan skulle komma etta, och så möter de England. Får man möta Japan eller England eller liksom Senegal eller England? Det är inte så jättefarligt heller liksom. Semi mot Danmark till exempel, du vet, det här kommer bara, alltså oavsett vad som händer nästa match, så är jag sjukt stolt över det landslaget vi ser idag har åstadkommit. Jag var helt knäckt efter Tyskland matchen, jag visste knappt att jag skulle ta vägen. Och sen när det här hänt, det är ju helt makalöst. Helt makalöst. Alltså ni får gärna, ni som tittar på det här, kommentera. Vad tycker ni själva liksom? Jag sitter här knappt och kan tro, jag kan knappt själv tro det fortfarande liksom. Jag höll ju på att sätta in Olsson istället för Augustinsson, men efter att han gjorde mål idag så ska han få spela. Vi har ju ändå lite så här real life based om vad för trupp vi ska ändå ha, vad vi ska ha i förlagen då, vill jag ändå påstå. Ola Toivonen kommer ju få spela varenda minut fortfarande, för han är inte bara... Alltså jag vet inte, jag börjar liksom känna en riktig kärlek för det här Ola, eftersom att det går så bra här för honom också. Men ändå i landslag liksom, såg ni hans lilla så här klackpass idag? Såg ut som Ronaldo där ute på banan, Ola Toivonen. Alltså det är ju han... Alltså det hela laget bygger på en sån här känsla. När man slår Mexiko med 3-0, då känns det som att de blir övermänskliga liksom typ. Alltså när han drar den där lilla flippen runt till, tror jag det var Ekdal, och sen blev Ekdal tacklad och så här, så fick frispark. Alltså det är så kul att se. Och sen har vi flytet också. Carlos Vela får ju öppet mål, och han nickar utanför. Han nickar utanför nu, vet du. Alltså, och Sydkorea, alltså det var liksom... Vilket VM, gott folk. Vilket VM vi har fått känna på. Det är ju så extra kul att det går så bra för vårt kära Sverige. Ni som tittar på det här liksom. Och jag antar att alla typ mestadels kommer från Sverige. Jag vet att några inte är från Sverige och tittar på ändå. Men vilken enorm framgång och känsla och stolthet jag känner i det här landslaget. Så nu hoppas jag att vi kan ta med oss in det här mot Polen i en kvartsfinal. Vad säger ni? Nu kör vi. Då har vi Marcus Berg då, som klev av idag med lite skada mot Mexiko. Men han har väl ändå hållit sig ganska felfri från skador i den här turneringen. Och här har vi Berg.
Oj vad snyggt han gör det. Vad ska han göra nu då? Berg, han fortsätter dribbla. Forsberg, Ekdal, tillbaka till Forsberg. Och Insta, han fick komma straffpunkten. Det är 6 minuter in och vi har redan fått en straff. Vi har redan fått en straff. Efter 6 spelade matchminuter får vi redan straff. Och det är ingen bar situation ens, utan det går direkt på straffpunkten. Och det är väl Forsberg som fixar den här. Glick kommer lite fel. Sätter foten liksom bakom, slicer upp den lite sådär lite enkelt. Och då är det, ja, jag vågar knappt lägga den med Granqvist ifall jag missar. Med gott folk, kom ihåg att det här är ett tv-spel. Granqvist, vad har han i straffar? Han borde ha 99 straffar. Den här straffen idag, den är ju, han har 79 straffar, gott folk. Så det här är ju inte någonstans verklighetsbaserat, för han ska ha 199 straffar. Men vi testar dra den i krysset. Jag vill titta på Granqvist! Jag vill titta på granen! Vad var det? Vad var det här Chris Heimstam inte sa? Han är granen som aldrig barrar. Underbart, underbart sagt. Han är granen som aldrig barrar. Oj, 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 granen kliver fram stolt. Stolthet där. Och då har vi ändå en, alltså det jag tycker är spännande, det är ändå så här, Forsberg ses ju vara en av Sveriges bästa spelare, eller förmodligen den bästa. Och då har vi ändå kommit gruppet, och då har vi ändå Forsberg som inte riktigt har funkat där VM:et. Han är inte, och så gäller Polen svarar direkt, vi blir lite för ödmjuka, vi snackar lite för mycket här. Och de svarar direkt med lite kick och boost, och Lewandowski, han kommer inte missa där. Men jag tänkte säga att Forsberg, han, vi förväntar oss så mycket mer av honom egentligen. Man har kanske lite för här, men han har inte funkat, så ändå går det så bra. Och då ska det ju sägas att vi har ju 3 av våra 5 gjorda mål kommit från försvaret. Vi har väl gjort 5, va? Ja, men det har vi gjort. Och så är 1 självmål och 1 från Toivonen då. Så, men nog om det nu. Nu måste vi verkligen fokusera. Men det är så svårt att släppa taget om den där matchen. Om hela gruppspelet, om hela verkligheten. Här har vi då Durmaz. Marcus Berg. Inte mål, jag trodde det var 100% att det var mål. Här är vi Lustig. Hinner inte riktigt upp till den nickduellen. Krychowiak. Grodzicki. Här är Milik som tror jag håller hemma i Napoli fortfarande, vinkat för offside. Jansson noterat att Lindelöf inte är med i dagens match. Helt ärligt så glömde jag bara sätta in honom. Vi kan säga att han är förkyld. Toivonen kommer Lustig på kanten. Hittar vi Berg inne i straffområdet. Lite dåligt bolltouch dock av Lustig. Fortsatt kvar, nej det är han inte. Rybus plockar upp den bollen. Lustig, binder han tillbaka den eller? Han gör ju inte det. Rybus fortsatt, Glick får pressen. Glick som har fixat straff tidigare över Grodzicki. Kommer ut på vänsterkanten, hittar till Lewandowski som är hemma i Bayern München. Grodzicki till Krychowiak. Larsson som om det här är då, jag tror det är Sebastian Larsson här. Åh nej, Grodzicki, han skjuter. Men det är räddningen med Robin Olsson. Sebastian Larsson idag som tillbaka till verkligheten, som klev av. Han blev tydligen blind på det vänstra ögat. Hoppas det inte är något allvarligt. Det vore ju fruktansvärt såklart att bli blind på vänstra ögat. Låter ju absolut inte trevligt. Låter rent av motbjudande att bli blind på det vänstra ögat. Så hoppas ingenting allvarligt. Hoppas han fick tillbaka sin syn. Berg förlorar den. Det är i alla fall vad jag läste. Om det Baczynski får den här bollen. Går den ut i hörna eller inspark? Jag går ut i inspark. Inga problem här. 30 minuter in i matchen. Forsberg förlorar den nickduellen. Kanske inte det smartaste att lägga en boll mot Forsberg. Granqvist bryter den. Jansson kommer perfekt. Stor och stark. Snabb även igen. Känns det som i alla fall. Toivonen till Marcus Berg. Toivonen som måste vara en av dem som är nominerad. Alltså inte nominerad utan... Han kan inte vara jättelångt ifrån att vara för den där guldskon. Alltså, han har gjort 3 mål här nu i alla fall. Kanske till och med 4. Blachikowski kommer ut. Känns som Blachikowski har spelat fotboll i evigheter. Alltså, han lirar tydligen fortfarande. Imponerande. Augustinsson. Ekdal. Larsson. Forsberg. Nu går det fort. Nu vänder det här. Trots att man inte har så jättesnabba spelare så vänder det ändå ganska fort. Passningarna går undan. Oj, Toivonen inte riktigt får ta på det där. Men ni vet, ni har sett vad som händer när Toivonen får bollen. Alltså han kan göra en helt vansinnigt dålig prestation i matchen. Och sen smattras det med en höger fot lite överallt. Marcinski spelar ut den där till Blachikowski. In mot Milik. Milik är offside igen. Ännu en gång Milik sätter sig i en offside-position.
Han gör det ganska svårt för sina lagkamrater om han ska fortsätta löpa offside hela matchen. Här är Augustinsson. En minut kvar av ordinarie tid i första halvlek. Forsberg till Toivonen. Toivonen vidare till Berg. Berg tillbaka till Toivonen. Vad ska Toivonen? Ska han smattra här? För han testar! Men alltså det ser ju kanske ut som att det är ett dåligt skott. Men tro mig. Toivonen, han har visat potential och riktig världsklass på sina avslut i den här turneringen. Så jag kommer att fortsätta be Toivonen att trycka ifrån med sin både höger och vänster då. Här har vi bra försvarsspelare Sebastian Larsson. Kan vi få ett sista anfall kanske? Kan vi få ett sista anfall? Nej, det får vi inte, och det slutar 1-1 första halvlek. Ja, första halvlek har ju varit lite avslappnad. Jag pratade lite om annat och inte riktigt fått upp det här fokuset, vilket kan vara lite dåligt i den här matchen, eftersom att vi vill ju verkligen få igång där. Vi vill ju gå vidare i kvartsfinalen som vinnare, absolut. Det vill vi göra. Så ska vi försöka ha lite bättre fokus just på matchen här nu. Lindelöf fortsatt förkyld, så vi vilar fortsatt. Han är lite förkyld i näsan som hörde där, eller en snabb intervju. Hoppas ni inte blev jättestörda av det där ljudet, för det lät ganska konstigt, men det var hans förkylning som talade. Och vi går in i först andra halvlek då med fortsatt samma startar. Lustig blir utmanande i nickdueller, men ja, vi vet inte riktigt om han vinner den. Vi vet ju ingen riktig nick där, så att säga. Här är Ola Toivonen. Berg, halvtaskig touch där av Berg. Fortsatt Sverige. Forsberg ut mot Augustinsson. Augustinsson tillbaka till Forsberg, in mot Toivonen. Toivonen, aj. Passningen är långt ifrån godkända just nu, vi ser. Men 91% av Emil Forsberg är väl godkänt dock. Den där på djupet ser inte så smaskig ut för svensk sida. Och vi har Milik. Och den här gången är han inte offside. Men han har fortfarande inte världens bästa skott, så det var ju helt okej. Och herregud, där kunde strömmar ha släckts. Även om vi bara 52 minuter in, men matchen går fort. Matchen går riktigt fort. Durmaz till Ekdal. Kan han förlänga den? Ja, Berg. Toivonen. Forsberg. Forsberg. Vänd upp då. Ja, men titta. Titta på djupet. Titta på djupet. Och det är en kanontackling där, och vi svensk inkast. Marcinski blir utbytt. Larsson. Där. Marcus Berg. Det är mål. Det är Marcus Berg. Det är 2-1 uttaget. Och det där är hans första mål i turneringen, vill jag säga. Är det det? Har jag fel? Jag försöker komma ihåg, men jag har inte riktigt. Det är ju några dagar mellan man spelar in så här. Men det är ett jättevackert spel i det svenska landslaget. Jag tror det är Toivonen som får assisten på det här. Ekdal där var till det är Forsberg. Det är nog Forsberg kanske. Nej, är det Toivonen? Det kan vara Toivonen som får en assist där till Marcus Berg, som har ett briljant avslut där, om vi ska vara helt ärliga. Underbart att se från Marcus Berg. Här är vi Krukowiak till Lewandowski. Lewandowski, nu är det Polen igen i underläge. Men de svarade ju riktigt fort förra gången, men denna gång klarar vi oss. Toivonen till Forsberg. Forsberg till Berg. Toivonen till Berg. Augustinsson. Forsberg. Oj. Det här är underbart. Jag älskar att se det här snabba liret hos Sverige. Okej, det kanske är lite för fort där för Ola. Men Polen väljer att rensa bort det där. De är riktigt nervösa. De vill ju en kvartsfinal, och det står mycket på spel. Och de vill ju såklart gå vidare. Toivonen. Forsberg. Ja, han kommit igång den här turneringen här också. Jag tror inte riktigt det, va? Men han har varit helt okej. Här är Milik. Milik. Oj. Det är inte mål än så länge. Men det här kan bli mål, men det är inte Robin Olsen med en bra räddning. Och slutet till en tur. Jag vill nästan säga att det var inte var en sån jättebra räddning egentligen. Det är kul att han är där, men han kanske borde ha hållit den där. Augustinsson. Till Ekdal. Tillbaka till Augustinsson. Ingen stress i det svenska laget här. Marcus Berg får den. Fortsatt lugnt från... Oj. Det där var inte... Nej, men hörru, Marcus Berg. Den där måste du väl ändå vinna. Granqvist. Jajamensan. Säkert. Säkert från Granqvist. Nickar ut den där. Paul Stinkans. Pastan. Med en helt underbar pass. Och skottet! Det var... Det är kvitterat. Det är kvitterat på Samara Arena. Jag vill kolla vad arenan heter, och det är Samara Arena. Namnet är, och det är 2-1-2. Och det är Lewandowski. Och nu kommer det byte. Nu kommer det byten. Lindelöf är ju lite förkyld, men han kliver in. Och så har vi då Olsson. Och så har vi ett offensivt byte. Vi får faktiskt ta ut Toivonen den här gången. Nej, men det gör vi inte. Det låter ju helt orimligt. Toivonen får ta ut Marcus Berg faktiskt. Och det där var inte kul att se. Men vilket underbart avslut av Robert.
Så bara lägger fram högerfota, smeker upp den i bortre krysset. Och det är för varje neutral åsikt, eller åsikt, för varje neutral person som tittar på matchen, så är det väl ett riktigt fint mål. Men vi kan svara fort. Det kan vi inte alls göra. Vi kan inte svara fort. Och nu kommer Polen här igen. Milik som kan få en del kritik efter sin match här idag. Som inte gjort den vassaste insatsen, vill jag påstå. Olsen mycket slår ut den där. Durmaz, oj, missar sin satsning. Och då kan det skada sig, men det gör det inte. För Olsson, det blir en inspark. Det blir en inspark. Blachikovski byts ut också i samma sekund som du blir en inkast. Durmaz får bollen, nickar emot Ekdal. Ekdal till Forsberg, Forsberg till Toivonen. Kan Ekdal komma? Men det kan han. Men han får inte bollen tydligen. Augustinsson får bollen. Augustinsson till Gudetti. Gudetti vidare till Durmaz, tillbaka till Gudetti. Gudetti till Toivonen. Ola Toivonen, Ola Toivonen. Nej, han skjuter på målvakten. Och vem är målvakten? Jag tror det är Chesney. Och det där kan inte bli, det blir inte närmare. Augustinsson, vänta, bollen går tillbaka till svensk, till en svensk, Larsson. Larsson. Och det är Toivonen. Och det är Toivonen. Vad är det som händer här? Ja, men det är Durmaz. Det är Durmaz. In mot Toivonen. Till Gudetti. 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 John Gudetti. Oj, jag vet att ni sjunger med mig där hemma. Oj, vad jag vet att ni sjunger med mig där hemma. Oj, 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 oj. Så ska man ju göra. Oj, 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 vilket slut på den här matchen. Men det är inte över än. Slutsignalen har inte gått. Det är fortsatt ledning, men slutsignalen har inte gått. Men det borde det göra. Och vi vidare till semifinal. Efter det där dramatiska avslutet, när John Gudetti presenterar sig på banan i 90:e matchminuten. Här är vi Granqvist straff förresten. Ja, men alltså sluta. Oj, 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 oj. Det ser lite ut som Mexiko-matchen, den fast att andra krysset då. Ja, vi har ju då, vi får inte glömma bort Marcus Bergs mål. Ett fantastiskt fint svenskt anfall. Och det är ju då Toivonen, va, som slår den där passen. Nej, nej, det är Forsberg. Nu är det klart. Det är Forsberg. Sen har vi då Lewandowskis mål här. Och det här är ju en vacker syn. Det är ju det. För nu är det det. Nu är det vacker syn. För nu har vi ändå vunnit. Och sen har vi Johnny Boy. Jogi Detti. Och det är Toivonen, assisten där, va, tror jag. Det är det. Det är Toivonen där gången, och jag att det skickar Sverige till semifinal. Oj, oj, oj. Ja, ni vet som vanligt vad som gäller här. Tack för att ni tittar, gott folk. Älskar det som vanligt. Om ni gillar den här videon, tryck på den här like-knappen. Kommentera, ni vet, vad ni tycker om videorna och sånt. Älskar det, uppskattar det. Ni vet, när man lägger upp den här videon, sen går man och lägger sig, vaknar man upp kanske med någonting, så här klockan, ni vet. Så gör en notifikation, så passar man några kommentarer. Much appreciated, så att säga. Men vi har ju som sagt en sätt att säga på det svenska språket. Ni som kommer förstå det här, ni fattar ju. Men om ni inte fattar, tänk efter nu. Den som skrattar först, nej, hur ska det gå nu? Skrattar först, skrattar sist. Eller den skrattar, hur? Nej, nu kommer jag inte ihåg det, bara för det, fan. Vilket dåligt outro det. Men någonting sånt där. Ni får ju lista ut det. Ni, ja, jag tror att vissa kan relatera, vissa kan inte relatera. Det blev som det blev nu, det outro. Men ni vet, som vanligt, subscribe, följ nya förresten, uppskattas, kommentera. Och så syns vi till nästa episod, och då möter vi Spanien. Okej, då blir det en tight. En spansk match, okej. Nu ser jag vad som händer. Men yes, vi syns i nästa episod. Ha det bra, ha en fantastisk dag. Vi hörs, hej.